Just nu är vi här på nätverket SIP med Ingrid. Och hon ska berätta varför det finns miniutbildningar på SIP. Det är många orsaker till att vi vill ha miniutbildningarna. En är att vi vill ha möjlighet till kompetenshöjning hela tiden. De är korta, det är bara en halvtimme. Och det är för att alla i huset ska kunna gå ifrån. Det ska inte vara jobbigt att sitta. Sen ska alla i huset kunna våga hålla en sån här utbildning. Vilka är det som håller minutbildningarna? Det är alla som har ett ämne som passar in just då för stunden. Så vi försöker att få så många som möjligt i huset att vara delaktiga i minutbildningarna. Måste man hålla en minutbildning? Det finns inget krav på att man ska hålla en minutbildning. Men vill man och kan så får man gärna göra det. Och just nu i höst så har vi en stor serie som går om personlig utveckling. Sen kommer vi ha en del om grafisk design. Och efter det kommer det ett block om husets alla olika projekt. Och då kommer ju respektive projektledare att få hålla en halvtimme om sitt eget projekt. Hur ofta har ni minutbildningar? Det är 2 gånger i veckan. Varje tisdag förmiddag och varje torsdag förmiddag mellan 10 och 10:30.